Tja, vad har du gjort idag då? Ja, matte har ju bestämt sig för att gymmet klockan 6:30 är ett bra sätt att börja dagen. Och så workshop med jobbet, lunch med någon gammal universitetskompis och så möten och möten och möten. Mm. Och sen den där folkuniversitetsutbildningen. Du kan fråga mig vad som helst om astronomisk forskning. Jag har svaret. Du då? Mm. Också mycket på jobbet. Sen husse fick barn igen så har det blivit fler jobbdimmar. Panikköp av blöjor eller mjölkersättning ibland. Och så babys in på det. Och så lite föräldragrupper. Fast jag känner mig behövd när jag måste jobba över. Mm, fattar. Vad jobbar ni med för något? Vi är ledarhundar. Ett par extra ögon mot folk som inte ser så bra. Det låter intressant. Hur blir man det? Ledsen att säga det, kompis. Men de som bestämmer har inte fattat att utbildningar och sånt är mycket dyrare nu än för 10 år sedan. Så trots att det behövs är det nog kört. Tyvärr. Jaha. Kanske skulle världen vara bättre om människorna fick munkorgarna och hundarna lagarna.